få synen, se om det stämmer med det som jag har gjort hemma hos mig i Sundsvall. Det var främst bra, för det visade sig att ja, det är ju problem, så att jag har fått hjälp här. Ja, det var smidigt tycker jag, och enkelt. Vilka blev det? Den här. Är du nöjd? Ja. De är skitsnygga. Ja. Då kommer du ha ett glas och du kommer se jättebra på långt håll. Ja. Och när du flyttar in en del av glaset här så kommer du ha så att du kan läsa och titta på mobilen ordentligt också. Ja. Jag tyckte det var kul. För att när jag fick höra att det fanns här, då klart man vill passa på. Och få hjälp och råd. Och gratis.